Mm. Mm. Ja. Mm. Here we are. Det är tur att det inte är kaos ju. Prata inte en sån. Hur då, är du trött? Lite. Ja, det syns inte. Nej, jag gick och la mig tidigt igår. Ja. Det känns inte, kan jag säga. Nej. Du är taggad eller? Ja, men jag börjar väl bli det ändå. Det är ju en del kvar, men inte jättemycket egentligen. Mycket har ju färdigt, typ där. Mm. Det här lilla kaoset. Och allt annat egentligen. Jo, eller hur? Ja, det är små jobb, typ bygga lite fästen till stol och lite sånt där igen. Mm. Annars är det inte jättemycket. Klura ut hur jag ska få igång servo och sådana grejer. Jag har aldrig hållit på med det, så att jag vet inte, men det lär ju inte vara jätteforskning kanske att få igång en sån. Nej. Men... Hon har gjort det. Ja, det är det jag tänker. Någon har nog all kunskap man behöver, tror jag. Den här. Mm. Är till salu. Ja. Till den som vill köpa. Förbud. Ja. Klockren bil. Egentligen. Beroende på hur mycket tid man vill lägga. Ja. Vad man vill använda den till. Precis. Den har ju allt man behöver. Mm. Precis. Motorn då? Hur går det med den? Är den bara att sätta i sen eller? Mm. Det är det. Mm. Ja, den ska tvättas egentligen bara. Okej. Okay. Så att den inte ser så äcklig ut. Det är väl det. Ja, men den är fullt fungerande. Ja, den är ju färdig. Mm. Det är den ju. Annars är det ingenting. Hitta en annan rem. Det är säkert bara en googling bort för att köra utan pump. Ja. Annars är den här lugn. Mm. Koppling, svänghjul, låda, bakvagn, allt sånt. Jag har till och med testmonterat bakvagnen. Eftersom att jag var lite osäker. I och med att den där är ju liten. Den har fått många smällar genom åren. Nej, säger du? Har den. Men bakvagnen passar. Ja. Här i, klockrent. Inga konstigheter. Så det var skönt. Behöver jag inte oroa mig för det. Nej, det är ju skitbra. Ja. Ett mindre problem liksom. Mm. Kylan passar. Kylan passar klockrent. Mm. Jävlar. Det är lite tajtare med plats. Så att... För det är nog en annan tank här istället. Det blir ju originaltank hos banden, men det blir nog en search-tank också. Okej. Okay. Tror jag. För det är lite tajtare med plats i och med att kylan är lite längre fram på den här. Mm. Vilket är skönt också, för att då finns det ingenting här som kan gå sönder. Nej, här är det ju verkligen fritt. Ja, vid en eventuell muret-touch så behöver man inte oroa sig att man slår sönder en massa. För det finns inget här. Det är ändå skönt att veta. Faktiskt. Ja. För det här karossen köpte du som sagt färdig. Mm. Färdig med bur och lackad typ. Ja. Och bärs. Ja, typ en bärs bara bak. Ja. Eller vad ska jag säga. Det här är egentligen bara för fuel cell. Ja, precis. Är det. Så att det blir någon liten. Så att jag har i alla fall någonting att hänga stötfångaren i. Ja, men precis. Kanske något att sätta fast bakluckan i. Eftersom att det är lite avkapat här. Mm. Lite. Så finns det inte fästen för baklucka längre. Men det är väl bra att bygga något smidigt och enkelt. Ja, precis. För kör in i muren kommer man göra. Det vet man ju. Buren kommer ju få vara grön med. Ja, det är ingen mening att börja. Nej. Lacka om det. Jag tror man kan tycka det är gott i slut.
Ja. Det skriker lite. Ja, man vänjer in som inte annat. Mm. Ser bra ut på bild. Precis. Eller hur? Det är allt handlar om. Ja. Det ska se bra ut på bild. Och film. Ja. Jag har testat dörrar och allt sånt med och det passar fortfarande. Inte för att jag inte trodde det, men man vet aldrig. Nej, det här är ju en kaross som liksom har gått, alltså, ja, 10 år, snart, kanske, närmare, ja. Hårt, ja. Så jag menar, det har ju flyttat och rört på sig lite säkert. Ja, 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 det är ju så, det får man ju räkna med. Mm. Så, jag håller på att bygga lite golvplåta med, jag har lite små fötter. Därför de är upp till pedalerna så pass mycket som jag vill. Så jag bygger upp lite nya golvplåtar som är lite högre. Delvis så att man ska kunna dra slangar och sånt under också. Ja, precis. För att kunna gömma så mycket som möjligt. Eftersom att jag kommer ju flytta över det mesta ifrån den. Det har ju ändå fungerat så länge. Så varför inte? Ja, precis. Det känns onödigt att stå och köpa massa nya grejer när man har saker som fungerar som det inte är något fel på. Mm. Sen har du ju andra planer för framtiden ändå. Ja, så jag menar, precis. Det här är ju en liten nödlösning just nu. Det fick ju bli det för att kunna tävla nästa år igen. Mm. För det känns inte, jag är inte sugen på att stå över ett år redan. Det är ju alldeles för tidigt. Ja, du har precis liksom kommit in hit. Då... Ja, vi har precis börjat. Liksom. Kan inte sluta nu. Så nu är det i princip bara sätta ihop grejer liksom. Mm. Ja. Det är väl det. Flytta bak den här lite, svetsa lite fram och kapa ur lite fram så som jag vill ha det. Mm. Och sen försöka få upp motor och låda och sånt. Så man kan svetsa karanringar och sådana där grejer som krävs. Ja. Så man har allt färdigt. Sen är det egentligen inte så mycket. Det är ju för elen igen. Se hur man ska göra med elen. Det är ju med att elen var en ganska nödlösning. Mm. Där. När vi gjorde den. 19. Så man... Jag har ju kunnat rensa ur den härvan ganska mycket. Inte används längre. Få undan den, kunna städa här inne ordentligt. Och så du kan röra dig också. Ja, precis. Inte känna att det är så trångt längre. Nej, så det är ju en enda stor plocka ihop fas. Ja, precis. Det blir en ny bärsborr fram, det blir en ny bärsborr bak. Blir det. Ny handbroms har du satt i? Nej, eller? Den satt där. Den satt där? Mm. Så det är urskuret här i instrumentbrädan för att ha den där. Men det känns inte jätteoptimalt. Eller det är inte så jag vill ha det i alla fall. Så den kommer försvinna. Mm. Jag hade tänkt att köpa en ny. Men jag använder den gamla ett tag till. Så länge det funkar. Ja. Det får gå så länge det går. I alla fall den här bygget så får den köra med den gamla igen. Mm. Så det är bara att måtta in den och få den där jag vill ha den. Mm. Sen är det ju valet och kvalet. Vill jag ha boxen där nere? För det är ju byggt nu för att ha boxen där nere. Eller vill jag ha den här uppe igen som jag hade på den andra? Där kablaget faktiskt är byggt för att ha den där uppe. Nästan lättare då? Det är ju lite det. Man får väl se det så. Antar jag. Men det är sånt man kommer till. Det är sånt man märker. Mm. Vad man känner för. Har du någon plan? 2 månader? 3 månader? Min plan från plan? Början var att jag skulle haft bilen på jul innan årets slut. Mm, det är tajt. Det är tajt. Där är vi inte redigt. Nej. Det var så mycket annat att styra med. Man ska leva också. Ja. Kan inte bara bygga bil. Nej, precis. Även att det är sjukt roligt.
och allt sånt, så blir det ändå att man... Den här kom ju så pass färdig med bur och sånt. Och då var det nog att stress, man inte känner någon stress alls. Nej, så det var fel håll istället. Ja, men typ. Bara, det är chill, jag har inte så mycket att göra. Och sen bara, jo då sen var jag. Sen ser man att man har en del att stå i. Ja, typ som storfäste, bara det liksom. Mm. Men ja, det tar ju tid. Det är ju ganska bra original. Det var synd bara att han råkade kapa det och inte tänkte riktigt på att det var så smidigt original. Men ja, det får vi bygga om lite. Det kunde ha varit värre. Ja, ja. Nej, men sen sånt här som ändå passar fortfarande liksom. Just det, hör du det? Det är bara att bygga lite hållare eller lite fästen till den. Mm. Sånt. Ja. Det är ju en mysjobb liksom. Det är det ju. Koppa upp för tanken och sånt igen. I och med att han inte skulle ha originaltank. Men jag gillar att ha originaltank. Det känns som att jag, då får man vikten där man vill ha den. Greppet om inte annat. Mm. Det finns säkert fördelar med att ha den längst bak också, men jag vet inte. Nej, jag gillar det som jag har det, för det känns som att det går att köra så som jag vill då. Jag ser nog bara fördel att ha den över bakaxeln typ. Mm. Eller där. Ja, det är ju många som bygger så. Ja. I original är det ju byggt. Ja, precis. Det finns väl en grundtanke också. För det är säkert. Det har väl kanske inte med det här att göra, men... Nej. Men ändå. De brukar ju kunna en del. Ja, så är det. Ja, så det är kapa och fixa och trixa och hålla på och dona. Och... Mm. Episod 2 för den här säsongen blir vad då? Vad tror vi? Jag hoppas ju på att... För tanken är nu att få i den. Flytta bak karossen lite. Ställa upp den på de andra pallbockarna. Och göra ordning här fram. Så jag kan svetsa dit... Den är lagret till rattstången, så att rattstången sitter på plats. Mm. Det är väl nästa i det hela, tror jag. För då kan man, om man vill, börja slänga i elen sen med. Mm. Och hålla på lite med det. Så man har så mycket el som möjligt färdigdragen innan man börjar med att slänga i motor och göra... växellådsfästen och sådana grejer. Ja, just det. Sen kan man ju vänta med elen, men det är skönt att ha motorn ur när man håller på med det. Ja, elen känns ju som att... fritt på ett annat sätt. Mm. Den här? Ska den på? Jag tror inte det. Tror inte det? Jag tror jag behåller det som jag har det. Vinglöst, typ. Mm, typ. Den är cool. Den är cool. Den är cool. Men den får nog hänga ett tag till. Det hänger bra där. Souvenir. Ja, precis. Ett tag till får han vänta. Sen. Det där är lite synd. Så vi behöver en ny sida där. Den har gått hårt. Mm. Elmia. Vad var det då det hände då? Mm. Ja, jag har ju haft en GoPro på den där vingen en gång. Mm. När det satt en V8 i den här bilen. Mm, just det. Det var länge sedan. Det är ett tag sedan. Det är bra många år sedan. Yep. Men det blir ju Elmia i år. Nästa yep. år. Ja, du, det kommer bli fränt. Jag tror det. Ny bana. Ska du köra? Mm. Ska du? Jo, vi ska ju ha vår första deltävling här då. Ja, RM också. Shit, det är så. Oj, oj, oj. Ja, det blir spännande. Så med andra ord, den ska vara på julen i mars. Och körbar helst. Ja, torra okörd och besiktad. Ja, en ny vagnbok ska den ju ha med sig. Just det. Det är mycket att göra. Allt sånt ska vara färdigt till mars i alla fall. Mm. Men folk kommer ju få följa det. Mm. Så det blir bra. Ja. Jag bor ju så långt bort. Mm. Inte. Det är nästan så att du ser hit. Inte riktigt. Ja, alltså, jo. Men nära bort. Jo, jag ser ju fabriken längre bort. Mm. Så nej, det är inte så långt. Det är 5 minuter. Ja, ungefär. Ja. Så det är rätt bra. Det är du som har längre. Jag har lite längre. Men det är okej. Okay. Ja, för fan. Det blir skitbra. Ja, vi kör på det, en kort bara uppdatering på första säsong. Säsong 2, ja, det är säsong 2. 3 nästan. Är det säsong 3 nu? Nej. Fan blir det? Jag har ingen aning, men i alla fall episod 1 för den nya säsongen. Mm.
De har ju sett vilken säsong det var, ja. Ja, det har inte jag gjort. Nej, precis. Jag är trött. Och det är söndag. Japp, det är söndag och Ogge står och dricker energidryck och mekar bil. Mm, det går åt idag. Japp. Ni följer Ogge till höger här. Jaha, där. Där är min höger i alla fall. Där är Ogges höger. Bra. Kör på det. Ja, jag tror det. Det händer inte så mycket nu. Än. Nej. Snart. Lite snart. En uppdatering bara. Ja. Det händer. Det är liksom på G. Mm. Skitbra. Hej. Hej.